Sen. Vad är det här nu då? Kan det vara Hitler? Vi utmanar män i hela Europa med ProGlide. Circus, Afro circus, Afro circus, Afro polka dot, Afro. Varande rockning. Se hur rockning kan orsaka obehag. Det är därför Gillette introducerar nya. Ja, du är en idiot. Fusion ProGlide har utrustats med Gillettes tunnaste blad någonsin. Shaving into gliding and skeptics into believers. Nya Fusion. Det är ju supergott. Hej Felix, du hade en fråga till mig. Ja, jättekul. Det är sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Jag tycker att vi ska åka hem för att vi blås håller på allt och bli jättekallt. Du menar näsa, näsa. Om ni vill.